birthday gift. Det är den första hoppträningen på jättelänge. Jag är väldigt roligt, jag är mycket stolt. Är du laddad nu inför KM i hoppning om några veckor? Det vet ju tusan, det är högre. Nej, men du hoppar ju säkert massa hinder som var en meter idag. Gör det verkligen? Ja, det tror jag. Jag var väldigt pigg och glad, det var jätteroligt att rida. Ja, hej då!